Godmorgon internet! Eller egentligen, kväll för det är söndagkväll här i New York där jag befinner mig hela den här veckan för att börja jobba lite grann men framförallt fira tio år i bröllopsdag, eller bröllopsvecka med min kära hustru. Vi gifte oss här i New York för tio år sedan och det är dags att fira det nu med pompa och ståt. Men hörni, ehm, jag Idag ska det handla om två olika tekniktrender. Den ena handlar om hur tekniken blir allestädes närvarande och den andra handlar om hur, hur tekniken eh, blir mer specialiserad. Och mer specialiserad Eh, det första vi gjorde när vi kom fram här det var att vi rusade ner till en buy och köpte de här lurarna ifrån Bose. De heter Sleep Buds och det går alltså inte att lyssna på musik i de lurarna. Utan de är specialdesignade för att hjälpa dig att sova. De kan alltså spela sådana här eh, insomningsljud men framförallt så är de då duktiga på noise cancellation och de är så konstruerade så att du ska kunna ha dem i öronen på natten utan att de stör dig. Och Det här är ett typexempel på hur tekniken från att under många år här har blivit bredare och bredare, där allting skulle vara en plattform och allting skulle kunna göra allt, också blir smalare och smalare. Så att jag kommer återkomma till de här lurarna med recension men också med den här funderingen runt hur, vad ska man säga, tekniska komponenter har blivit så pass billiga och tillgängliga idag att man faktiskt kan kosta på sig att bygga väldigt, väldigt specialiserade prylar. Nu är inte de här speciellt billiga men jag tror ni är med på konceptet. Men den andra rörelsen då, det är det här med allestädes närvarande och tillgängligt. Eh, Google Home Assistant Mini. Googles lilla puck. Eh, det vi tidigare kallade för smarta högtalare men som numera är röstassistenter, tror jag vi kallar dem för. Eh, jättesmidig liten pryl. Eh, finns ju nu på svenska också, under stort halva Du kan köpa den i Sverige för jag tror den kostar 650 kronor. Uh, här i USA så köper du den för 25 dollar. Det är alltså, med, lägger du på lite state tax så landar du på ungefär 250 kronor. 250 kronor, det kan de flesta lägga. För en tusenlapp kan du köpa fyra då kan du ha en i varje rum där hemma, inklusive i badrummet. Och vad du kan göra med den här är ju helt mindblowing. Den är ju alltså ett, ett talat gränssnitt mot, mot hela Googles kapacitet. Um, och redan idag så, så har ju vart fjärde hus i USA har ju redan en sån här smart assistent eller en smart högtalare. Eh, företrädesvis Alexa. Men det är ingen tvekan om att Google har bestämt sig för att, att verkligen så här... Eh, <laughs> täcka våra hem med sina produkter. Det är ju då inte bara Google Home Assistant för 25 dollar utan det är också en Google Chromecast för 15 dollar. Det är deras nya Google Hub för, jag kommer inte ihåg vad den kostar, men det är också billigt. Och jag vet att allting är relativt, jag vet att vi behöver fundera på konsumtionshets och så vidare. Men, men ändå, alltså när det blir så här tillgängligt och så här prisvärt, rent av billigt, då är det någonting som kommer att hända. Och jag tycker att vi behöver hålla ett öga på den här rörelsen, den här riktningen. För jag, jag kan inte minnas att vi någonsin har sett att vi under en så kort period som vi har här nu med de, de smarta högtalarnas eller de smarta assistenternas intrång har, har sett en sån, ett sådant stort genomslag där det är så billigt och så tillgängligt att det är fullständigt otvetydigt att det här kommer relativt snart att finnas i, i stort sett varmans hand. Och då påverkar det saker. Det påverkar runt hur vi söker efter tjänster. Det påverkar hur, hur varumärken kan nå oss. Det på, det på, alltså det påverkar fan i mig allt. Och att stå där nere i den här best buy butiken och se hur i stort sett alla som handlade någonting annat som de hade gått dit för att handla, också så har vi kassan plockat upp en, en Google Home Mini för, för, för 25 dollar och till med den hemma också. Um, det snurrar igång min skalle i alla fall. och Jag tror att det kanske får bli lite grann temat för den här veckan här i New York. Att vi letar efter de här signalerna på hur tekniken blir. allt tillgängligare, allt mer allestädes närvarande och därmed också kommer att spela en ännu större roll i vårt liv men på ett helt nytt sätt. Det tänkte jag vi skulle fundera på, så att häng med imorgon också. Tisdag morgon, ny är en sak idag. Jag heter Jörgen Jardenberg och jag är jättetacksam om du vill dela dina tankar och kommentarer. Både runt specialiserad, hårt specialiserad teknik men också runt det faktum att vi snart är helt inbäddade i högtalare som lyssnar på oss och svarar och gör vårt liv enklare.